Vi ska nu gå igenom hur du gör för att skapa ett konto på Wikipedia. Börja med att gå till sv.wikipedia.org som är huvudsidan på Wikipedia eller till vilken Wikipedia-artikel som helst. Du skapar ett konto uppe i högra hörnet. Där står det skapa konto. Om du för pekaren över så står det att du uppmuntras att skapa ett konto och logga in, men det är inte obligatoriskt. Det kan vara bra att skapa ett konto för du får tillgång till vissa extra funktioner, som att spara din artikel utan att behöva publicera den direkt på Wikipedia så att du kan arbeta vidare med den. Klicka på Skapa konto. Här ska du nu välja ett användarnamn. Du kan välja ett som är helt anonymt eller ett som påminner om ditt vanliga namn. Testa att skriva in någonting som du skulle vilja heta. Det kommer upp en varning om användarnamnet redan används. I så fall får du välja ett annat namn. Det verkar funka. Välj sedan ett lösenord som du kommer ihåg. Bekräfta lösenordet. Och ange även en e-postadress. På så sätt kan andra på Wikipedia kontakta dig. Sen skriver du säkerhetskontrolltexten. Och klicka på skapa ditt konto. Sen har du ett konto. Då kan du logga in. Även det gör du uppe i högra hörnet. Du klickar på logga in. Sen skriver du in ditt användarnamn. Och ditt lösenord. Du kan också klicka på håll mig inloggad. Sen loggar du in. Då ser du att menyraden högst upp har förändrats lite. Du har nu fått en bevakningslista med artiklar som du bevakar för ändringar. Lite olika inställningsfunktioner och en sandlåda där du kan arbeta med artiklar utan att publicera dem direkt på huvudsidorna på Wikipedia. Nu har du skapat ett konto och loggat in och du kan också logga ut genom att klicka uppe i högra hörnet.